Vi konstaterar att varje år så insjuknar drygt 4 000 personer i Sverige i lungcancer. De flesta av de här har varit eller är rökare, men det är också en hel del icke-rökare som drabbas. I november förra året så förlorade Anna Fridheim sin man Felix i lungcancer. Felix var sportig, han var friluftsmänniska och han var bara 38 år när han gick bort, vilket också är ovanligt när vi pratar om cancer. Men hur gör man då när man har mist den man älskar allra mest och den man står närmast? Hur går man vidare i livet? Det rosa bandet månaden och vi uppmärksammar det här ämnet och tillsammans med Anna. Välkommen hit. Tack. Och även med Elisabeth Johansson som är sakkunnig och jobbar på Cancerfondens stödlinje. Fint att ha er här båda två. Tack. Varmt välkomna. Ja, Anna, han var bara 38 år. Mm. Berätta vad det var som hände. Det var egentligen, vi gifte oss efter 14 års förhållande. Och sen så bara några månader efteråt blev han sjuk under en fotbollsturnering. Mm. Och de trodde att det var lunginflammation först. Men efter nästan en månad så gick de in med en kamera i lungorna och så hittade de cancer. Och det var egentligen det. Det var första steget till liksom det nya livet som vi fick sen. Vad tänkte du och ni då? Alltså, man hinner inte tänka så mycket utan det händer så många grejer när man är i processen. Men Felix han var alltid en sån himla positiv människa. Jättereligiös också. Så att han och hans familj de tog direkt stöd i religionen. Och Felix försökte direkt hitta ett nytt perspektiv och försökte hitta kraft i ett positivt tänkande. Så att det var många tankar, det var jättemycket negativt, men det var väldigt mycket stöd, det var mycket kärlek, det var många skratt. Mm. Ni fattade ett beslut där och då också. Ni hade gift er, men när ni fick cancerbeskedet så bestämde ni er för någonting annat också. Ja, det är jättehemskt. Hela livet är ju så bisarrt i en sån situation, men då när vi fick reda på att cancern var spridd, då svarade jag med nu ska vi skaffa barn. Mm. Så att samtidigt som vi kämpar mot en död så kämpar vi mot ett liv också. Så att vi börjar med IVF-behandlingar. Mm. För när man är cancerpatient och får alla mediciner så kan man ju inte få barn på ett vanligt sätt. Men på fjärde försöket så lyckades det. Så att det blir en liten son som nu är 1,5. Men 2 veckor innan hans födsel då fick vi reda på att cancern var aktiv igen. Mm. Det är en sån obeskrivligt bizarr situation att vara i när du berättar om den. Ja. Att slitas mellan hopp och förtvivlan och liv och död på det sättet. Vem var han? Han var, som jag sa, en jätteglad människa. Stark, han var intresserad av människor, han var intresserad av livet. Och det behöll han och egentligen förstärkte honom när han blev sjuk. Så att han spenderade jättemycket tid till att läsa, undersöka olika alternativ till behandlingar. Inte till själva medicinen utan hur han kunde följa medicinen då själv. Och hans mål var egentligen att kunna få jobba med andra i samma situation och få dela med sig av hans resa. Mm. Så att under hela sjukdomsperioden var han jätteglad, jättestark. Han njöt av livet. Vi var ute och reste. Vi jobbade mycket med positiva tankar och stötta varandra. Och så att vi hade en fin tid. Men hur lång tid tog det från det att ni fick beskedet till att han gick bort? 2 år ungefär. Mm. Lite mer. Och så som du beskriver så levde ni aldrig så intensivt som under den här perioden? Nej. Men är det inte någonting man lär sig när man möter sjukdom eller död? Att man måste leva livet? Ja, Felix sa väldigt mycket att man väljer hur man vill leva. Man väljer vilka tankar man vill stötta. Så att när man känner att man kommer ner i en negativ spiral, att man väljer att fokusera på nuet. Man kanske andas in några gånger och tittar på de vackra blommorna man har framför sig. Eller hur vacker ytan på vattnet här är. Mm. Så att man väljer liksom hur man tänker och han stöttade ju mig i att försöka hitta ett positivt tänk under resan. Folk som sitter och lyssnar till den här berättelsen funderar kring det här lungcancer. En spottig och pigg människa som inte var rökare. Mm. Vad kan du tillföra berättelsen?
Ja, det är ju ungefär 10% av alla som får lungcancer årligen som inte har rökt. Och det betyder ju att det är ganska många, 400 personer. Och en del av dem är väldigt unga då, som Felix. Mm. Jag tänker på Felix positiva livssyn. För de allra flesta som får en cancerdiagnos så innebär det ju en livskris. Mm. Och alla kan ju inte ha en positiv livssyn helt enkelt. Utan hur man hanterar sin sjukdom och situationen, det är ju väldigt individuellt. Man kan rasa ner i djupa depressioner. Man kan ha stöd från omgivningen. Och ändå leva ett gott liv med sin sjukdom. Det ser väldigt olika ut. Mm. Och ingenting är rätt och ingenting är fel. Men det här stödet ifrån omgivningen, det är ju otroligt viktigt. Och det verkar ju ni verkligen ha haft. Och, och du har det fortfarande, Anna, stöd ifrån omgivningen. Men du måste leva vidare utan honom. Ja. Hur hanterar du det? Fortfarande egentligen i Felix anda. Jag säger det att större delen av dagen mår jag helt okej. Okay. En viss del av dagen mår jag jättebra och skrattar med min son. Och sen så en del av dagen är jag jätteledsen fortfarande. Mm. Men den delen av dagen som jag är jätteledsen, den är ju liten i det stora hela. Och det får man inte glömma. Mm. Men fortfarande, jag saknar ju jättemycket energi. Men jag försöker fokusera på skrattet, på de fina tillfällena. Och att i det stora hela mår jag jättebra. Mm. Vad får man för hjälp att gå vidare? Att bearbeta sin sorg. Alltså, sorgarbetet är ju en väldigt lång process. Och den tar ju mycket energi. Det är arbetsamt att sörja någon. Man kan ha många olika känslor. Man kan känna besvikelse, man kan känna ilska och vanmakt. Men ofta så räcker ju vänner, släkt, de man har runt omkring sig till. Mm. Men man behöver ofta älta, man behöver prata om den som har gått bort, om förlusten. Och då kan det ju vara så att inte vännerna riktigt orkar höra det i längden. Och då kan det vara bra att vända sig till någon annan. Som till vår informations- och stödlinje till exempel. Där man kan vara anonym. Man kan berätta om sina känslor, sätta ord på dem. Vi som lyssnar, vi är inte inblandade i sorgen. Det kan vara lättare att sätta ord på svåra känslor. Kanske lite skuldbelagda känslor. Som ilska mot den som har lämnat den. Mm. Alla känslor är tillåtna i sorgarbetet. Mm. Som kan vara under flera år. Ja, man får väl söka sig till er hemsida på Cancerfonden om man känner att man vill ha hjälp själv. Ja, på något det är man sätt. Varmt välkommen att göra. Och till dig vill vi bara säga stort tack för att du kom hit och berätta. Ja, tack för att ni ville höra om Felix. Mm.